34-31 beräkna arean av det område som begränsar av x-axeln och kurvan. Så har vi y där är lika med 3 subtraherat med 2x subtraherat med x upphöjt till 2. Med x-axeln och kurvan, det betyder att det här är negativt, så det betyder så om vi har så har vi så. Den som vi ska räkna. Så vi måste leta efter den och den innan vi kan integrera. Så som sagt, ni kan göra den här med min räknare, men om ni är ganska tvungen att visa era beräkningar, så gör vi först här. Så har vi 3 subtraherar med 2x subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 0. Om vi multiplicerar allt med negativ 1, så att jag får x upphöjt till 2, addera med 2x subtraherar med 3 är lika med 0. Jag förväntar att jag får 3 och 1. Här är det positiv 3 och negativ 1. Så jag förväntar negativ 3. Negativ 3 där, det var tvärtom, och 1 där. Det ska vi säga så här. 1 är 3, där är 3 där. Och så. Så skulle jag förvänta. Negativ 3 och 1. Fick jag formel. Så har vi negativ 2, dividerar med 2. Positiv, negativ. Roten ur 2, dividerar med 2. Addera med, eller subtrahera med, negativ 3. Så har vi x är lika med negativ 1 plus minus. Vi har, blir, den här är 1. Och plus 3, 4, så är vi 2. Så x av 1 är lika med negativ 3. X av 2 är lika med 1, som vi har sagt. Negativ 3 och 1. Så nu är vi redo. Då är vi redo. Arean nu är lika med. Från negativ 3 till 1. Så har vi 3 subtraherat med 2x. Subtraherat med x upphöjt till 2. Dx. Så har vi 3x. Subtraherat med 2x upphöjt till 2. Dividerat med 2. Subtraherat med x upphöjt till 3. Dividerat med 3. Det är negativ 3 till 1. Så har vi. Vi börjar med 1. Så 3 multiplicerar med 1. Subtraherar med 1 upphöjt till 2. Subtraherar med 1 upphöjt till 3. Dividerat med 3. Sen vi har negativ 3. Så har vi 3 multiplicerar med negativ 3. Subtraherar med negativ 3 i kvadrat. Det här blir 1 ju. Och sen subtraherar med negativ 3 upphöjt till 3 dividerat med 3. Så den här blir 3 minus 1, 2. Minus en tredjedel. Så 1 och 2 tredjedelar. Subtraherar med. Det här är negativ 9. Den här är minus 9. Och sen plus 9. Det här är också 9. Så den här är 0 redan. Så om vi tar plus 9 där. Så har vi 10 och 2 tredjedelar. Eller 32 tredjedelar. Och 32 tredjedelar är ungefär 10,67. Ungefär 10,67 area enheter. Men det räcker här. Area enheter där. Ska vi titta på miniräknare. Hur det vet. Det går. Ja, vi kan ta den här direkt här då. Shift 4. Nej. Ursäkta. Shift ska det vara, inte F1. 4. Så har vi 3 minus 2x minus x upphöjt till 2. Kammatecken. Negativ 3
gammatecken 1. Så har vi 2 tiondelar. Ja, det var sant. 10,666 har vi fått också. Vill ni göra med graf så skriv bara den. 3 minus 2x minus x upphöjt till 2. Draw. Det är inte så bra, ni ser inte det. Auto. Jaha. Jag ska fixa lite grann. Och här nu då har jag där. Så om vi har F5, F6 och sen F3 så kommer vi lower. Då har vi räknat där redan. Negativ 3. Ja, just det. Det är jätteviktigt också att ni ser F5 först. Sen tar vi root. Root först, F1. Så ser ni att negativ 3 där och 1 där. Nu är vi redo. F5, F6, F3. Vi har negativ 3 och vi har 1. Och det ska vara 10,666 som vi har räknat redan. Där. Eller 67. Mm.